Ja, tar man för nógv folk på besök så kan man göra det. Vi tar en tjej såna packar från hemland, backafrost lokalt, tar vi inte bättre. Och så har vi den ordentliga höjden. Hon ska vara mega höjd på en av det. Hon ska inte köra fort och för en tar röjkor akkurat som så kan så köra fort och jag har olivenolja som kör i. Här. Loppstek. Ja, nokka olivenolja. Så här. Så här är packa 6 lekkur. Öjla nekta lekkur som skulle i. Så här 6 lekkur. Kastar på pizza alla. Hvis man vill ha lekkerna blöda sin skjótar blödan så är det lite tryck när man kör salt i. Vad är det? Det var inte kul. Man måste spela och kan express. Och så är det hvítleyksbreyði. Det är faktiskt norskt av. Istället för att köra hvítleyksbreyði så kan man köra hvítleyksbreyði. Okej? Så för att jag visar lite vad det är här då. Alltså i hemland, här är persille. Det är syndra citron. Det är syndra dill. Det står ton så inte dill. Det är inte kul. Och så är det majs, flöte och pipar. Jag kan nu. Ja, nu är det här skåret persille och dill. Alltså så alldeles slappt här. Och majs. Majs förbereder vi saft och öppna. Men nog. Jag vet inte närmare. Så det så kan man se. Det är inte så stil att sätta men kvar vi nu så får smaken ordentligt och rätt. Och här Hetta ska vi inte köra väck. Hetta sätter man i havan. Så kommer det. Nu har jag skåret allan fisken i tegningar så att få i sin tur. Och hvis det lägger märkt så har vi bara handskap i ena hand. Det är det som närmare. Så en skiten och en röjn. Så kan jag ta i här. Nu kan jag ta i någon så tulliga. Det gör det så man kan ha det lång hitta. Och nu kommer det magiska kryddurtir som faktiskt är Santa Maria citronpipar. Det var ett allt det som är en till föringar vanliga känna det säkert väl. Säkert. Kvar nokka. Och så sjående förskan flöta. Så vi kvar i. Nokka flöta. Eitt lekkurs. Och så har jag kanske vattnet från här till pasta här. Och så gör jag rabarberkompott ur havanum. Och så hvítleyksbreyði. Super att köpa ett bonus. Det är det bästa. Och så rör jag. Kanske det är sant. Nej, nu kan det bara hugga sig. Så nu ska det bara bli högt och så släcker varma. Okej, nu mycket så rómin och laxen ska koka. Nej, inte för mycket. Alltså laxen ska koka sånt då. Så bara lite center. Koka lite center. Kan det heter platna nu? Ja, nu kan jag få fram men det tror jag det var inte akkurat kussigt. Så sen drar 6 tjej. Om man har löt så kan jag en nya tro i. Så ständer bara här rucka sig. Och långt nu så kan man gott pröva smaka. Se det är alltså. Så. Ska vi da? Perfekt. Okej, jag tar i sig pipar. Nógv pipar. Så kör jag detta i ugnen. Ugnen har 200 grader. Så kör jag det super mjölkbröd. Och så kokar det här. Så ska socker i. Och snäpp socker. Socker. Salt, men ja. Här. Så ska det pennar. Och det är mega viktigt att det inte brukar skruvar. Pennar, för att pennarna är gjort så läs. Att köttet lägger sig in i ändarna. Det är det som, och så lägger flöden sig om pennen. Så det inte blir vanligt, men akkurat passar det äta att dör. Hitt vi lika mer till sort skinksalat eller whatever. Men det händer alltid pennar. Det går. Hör du? Nå, pennan nu. Här. Men ja, här vi just så gör man en dressing och dressing det är bara en man kallar det en grön salat som vi gör. Det är bara iceberg. Och sen jag
gullarot, nei, agurk. Jag vet inte vad tomater just nu. Ta det. Sen så eddik. Kött tomat. Jag kanske inte var det. Snacka det samma eddik. Sen så yoghurt. Och yoghurt då. Här. Parmesan. Vi gör ju just en chat. Vi gör en shout då, ja. Här. Och så a lite syndra. Salt efter. Här. Och a lite syndra vatten. Här. Så tackar vi för. Runt. Och så smaka. Mega viktigt. Det är purasta perfekt. Att det gör inte vi. This is it. Ja, så är stämman när man döver till 15-20 watt. Nu är vi pasta i finns något lunda. Jag vill säga att ta det borðreidda. Cirka 8 minuter. Ska bara fylla väl i sina packarna. Ska lycka kunna borðreidda. Så har vi en stora. Ja, och så har jag en stor bottler. Ja. Och kör det mamma. Vad ska du elska lax kallar? Så. Ha? Ja. Ja. Du vet att du en yndlings eller indis mäte, ja? Passar det inte? Ja. Nej. Laksur. Det så tjä, nu kör jag bara allt i en stor bottla. Så jag ska ta i gestirnir kommer som är där är då touch och holländare. Så är det klart i bottlan. Nej, så väntar vi. Och nu lägger det sig runt om pennarna. Mätren lägger sig i ändarna. Laksuren lägger sig i ändarna. Där ser man tydliga på en av det. Och få ödla synderborsor. Och så kan man äta ifall man också stärkt. Man kan ha tabasco. Det är öliga viktigt att man häver det är parmesanost. Så man kan röja man över. Det är en klassisk italiensk rättur kan man säga. Så lös, och så är døgveren faktiskt klar. Gestirnir får komma. Det är faktiskt alltid tycker jag. Och vi tar just a klart till dig. Du skulle själv köra salat. Nu var det. Så salat är klart. Dressingen han är nästan klar. Så lös. Och så är vi där. Vi sitter på bordet. Här har vi hvítleyksbreyði, vi har salat. Dressingen är över. Och så är klart till att äta. Just va. Lekkert. Väl gagnest.